gå in på pest eller kolera. Okej. Okay, och då är det livsval utifrån två hemska saker. Mm, och då tar vi fem stycken då. Ja. Leva för alltid, aldrig leva. Ja, om leva för alltid innebär att man kan avsluta det med sig, ja, en god måltid och sen hoppa av en klippa. Ja, då kan jag gå med på det. Vad menar du då? Alltså, om det står att om jag måste leva för alltid. Ja, ja men det kan väl göra. Jag kan väl åka runt jorden och se på saker. Det är alltid förändring på gång. Om man åker jorden runt så hinner någonting förändras på vägen tillbaka. Ja, nu vet jag inte hur det är att vara död. Så att, jag vet hur det är att aldrig leva, för att det har jag gjort. Eller det är inget man gör, men det är någonting man inte gör. Det är en filosofisk fråga om man gör det man inte vet att man inte gör. Men det är en helt annan sak. Ja, leva för alltid. Lätt vinnare. 48% bara. Ständigt hungrig, ständig matkoma. Okej, jag... Om man är i matkoma så blir det kanske svårt att äta. Men samtidigt om man är ständigt hungrig blir det också svårt att bli mätt. Det är pest eller kolera som du säger. Jag gillar att äta så jag skulle ta ständigt hungrig faktiskt. Ja, alltså det beror på vilken grad man är hungrig. Gå och smaska lite då. Dina tänder kommer försvinna. Så jag kör på det. Jag kan alltid ta en milkshake eller tre. Men jag kan äta nyttiga saker. Jo, men vem vill äta nyttigt? Ja. Jo, ständigt hungrig. 57%. Du är ett valfritt djur. Du är en människa som bara lever i 10 år. Men lätt. Fisk, mås. Skita på folk. Figurativt och litterärt. Då hade jag varit någon sån här som bara sitter och ser ner på folk. En katt? Ja, du får ju gratis mat. Levnadsrum. Ja. Där vet du blir kastrerad. Ja, i och för sig. Och just det, och så se ner på alla människor och sådär, det vore trevligt. Ja, men, jo, men det är det. Bli upptäckt av din mormor när du onanerar. Bli upptäckt av ditt barnbarn när du onanerar. Ja, vi har ju inga barnbarn än, så det är ju en positiv faktor. Ja, den kan man ju ta just därför, fast samtidigt... När vi får barnbarn, då upptäckte de oss. Ja. Alltså, det är ju frågan egentligen. Jag skulle inte, min mormor skulle inte klara av att se en sån handling, så jag skulle nog säga att det är mina barnbarn, så jag kan förklara för dem. Ja, fast grejen är, jag tycker nog att det är en vuxen har nog lättare att ta en sån aktion än ett barn. Ja, det beror, så att det jag hade nog ändå valt. Ja, det skiljer mycket från mormor till mormor, tror jag nog. Mellan barn och barn också, skulle jag tro. Ja, det finns några riktigt omogna barn där ute. Inte ha någon familj, inte ha några vänner utanför familjen. Lätt, inte ha någon familj. Man föds med sin familj, men man väljer sina vänner. Nej, jag skulle ta inte ha några vänner utanför familjen. Men det är ju för att jag tycker väldigt mycket om min familj. Det är liksom, jag är den bästa tänkbara. Jag har sagt så här att om jag fick välja hade jag valt dem igen. Men... Inte liksom, du vet, Adams eller någon annan så här rik familj. Gates. Elvis. Varför skulle jag välja den familjen? Elvis? Han hade ju ingen familj. Men alltså... Jo, han hade ju barn. Just det. Och fru. Ja, men då får du Priscilla. Ja, då får du umgås med Michael Jackson, ja. Det är ju stort bonus. Men jag tycker inte om honom. Nej, jag tycker han är överskattad. Fullständigt överskattad. Okay, men du får välja. Låtskrivare. Jag skulle ta inte... Inte ha några vänner skulle jag välja. Okej. Okay. Rädda livet på ett sjukt barn som du aldrig träffat. Ha ett fullt fungerande lasersvärd. Ja, först och främst kommer polisen haffa dig ganska kvickt när du insett ett lasersvärd. För det andra så kommer säkert... Men du kan ju slå dem. Ja, visst. Då kommer med automatvapen. Fast om du har Jedi träning så kan du faktiskt blockera skotten. Ja, problemet med lasersvärd är att folk kommer bli så avundsjuka. Det är lite som du vet i Harry Potter, du vet, med fläderstaven. Du vet att de blir så avundsjuka, de dödar dig i sömnen. Så jag skulle säga att jag skulle rädda livet på ett sjukt barn. Det skulle kännas riktigt gott. Alltså inte gott att äta barn, liksom, alltså gott i hjärtat då. Ja, nu antar jag att man inte ens lär få reda på det. Ja, typ att du donerar 5 kronor till Rädda Barnen. Ja, du bara gör det. Du gör någon aktion som gör... Du kanske inte kör bil en dag. Ja. Och på något sätt så räddas en person. Eller tvärtom, du kör bil. Och kör på någon som ska köra på barnet. Nej, men du bromsar. Du kör, du är i vägen för någon. Ja, men det låter absolut.
Starta ett företag, starta en religion. Okej, nu är det så att det här är sista frågan, för jag har kört 5 stycken. Och det här är utan tvekan den mest intressanta. Ja. Starta en religion vore ju väldigt kul. För att starta ett företag garanterar ju inte framgång. Men fast alltså, jag kommer ju starta ett företag. Jag har ju väldigt många planer för det. Jaha. Och, ska du sälja skor eller? Nej, jag ska skriva. Och framförallt det. Och så tala och så jobba med det, föreläsning. Mm. Och väldigt gärna jobba med radio och kommunikation. Mm. Men om jag får välja, alltså starta, jag startar hellre en filosofi. Jag tycker inte om det med religion. Men du vet att du kan ju, en religion är ju en trosövertygelse i och med ett spirituellt ting, om man kan säga som så. Ja, och jag tycker det är larv. Men du kan väl ändå kanske inte, du kan väl ändå dyrka den liberala anden. John Stuart Mill i skyn. Fast det är ingen ande, det är ju en faktisk tidigare existerande person som har skrivit ner sina tankar. Oh. Och jag har ju aldrig, oho, det är något spirituellt som gör att jag... Det var inte så att jag vaknade upp en dag och I can see the light. Jo, nej, det är inte den jag meningen. Jag ser ljuset. Jag ser liberalismen. Jag ser friheten. Döden är nära. Ja, vi startar ett företag nu. Ja. Vi kan sälja saker. Och nu är tiden slut. För vi har pratat i ungefär 30 minuter nu, tror jag. Mm. Hitta någon. Men du kan inte ta fler nu. Jag har kört 6 stycken. Den här måste vi ta också. Okay, Svälja en levande ål eller svälja en fiskekrok? Bonusrond! Okej, en levande ål. Det beror på vilken ål. En elektronisk ål eller en havsneonöga. Båda ger dig men för livet, kan man säga. Ja, om nu inte kroken är preppad. Det menar den är garanterad eller inte. Ja. Jag skulle nog köra på en levande ål. Du har satt plast på krokdelen. Men det kommer smälta i magen på dig. Du river upp din inälvor. Jag skulle ta levande ålen, för jag har sett ungefär hur stort en människas svalg är, och det får inte plats en så stor ål. Och om jag samtidigt kanske skulle klunka en hel del Coca-Cola och kanske lite bakpulver. Nej, inte bakpulver. Alltså, bakpulver! Någonting som dödar fanskapet. Ja, men du tänkte göra det. Tänk att tala med mig. Jag skulle säga levande ål. Jag tycker om ål. Det är väldigt gott. Men middag för dig. Jag har aldrig ätit en levande ål. Jag har ätit ett dött ålhuvud. Yeah. Det var väldigt gott. Eller de sa att det... De sa att det var gott. De vaknade på sjukhuset. Du sa till mig att det smakade väldigt bra. Och jag tror på dem. Du har legat och dvalat länge, Torbjörn. Du åt ett ålhuvud, det var jättegott. Ja. Ignorera smärtan i buken. Ja, underbara NO-läraren. Mm. Och, ja, men levande ål, det... Men det är minst farliga. Ja. Men... Jag tycker att där så har vi kommit till demo- eller pilotavsnittet slut. Ja. Och vi får se vad för feedback som kommer. Vad för hotbrev vi får. Ja, och det kommer bli alltså olika aktuella ämnen. Även de här typiska ämnena med integration, tiggeri och en del kontroversiella ämnen om... Alltså EU-medlemskap, NATO, alltså det kommer att vara nästan vad som helst. Det kan göras via Skype, det kan göras på flera olika sätt. Och alltså det som intresserar, det som är nödvändigt för att samhället ska hålla samman med mera. Alltså det stöta blöta olika delar. Och det viktigaste är ju att det är en diskussion, och inget av det vi säger är ju liksom 100% faktum. Det är ju liksom mer av... Jora, det jag säger. Det är mer liksom ett försök att försöka inspirera människor till att diskutera och våga liksom ta fram exempel. Ja. För nu var vi ganska överens i det här, men jag och Fabro Blå har några frågor vi verkligen, verkligen, verkligen inte håller överens. Bland annat cannabis och illegal nedladdning. Ja. Så det får ni se fram emot i framtiden. Så vi säger hej då och önskar er en riktigt glad... Glad påsk! Eller vi önskar er en riktigt trevlig helg. Och det också. Helg är bra. Ja. Om ni inte tror på påsken alltså. Men gör det. Godis är gott. Så. Vilken knapp trycker jag på? Den där, ja.